är lite annorlunda i rallycross-sammanhang. Den är konverterad till bakgrundsdrift. Han känner på någon annan riktigt nu. Det kan ju vara så att jag ser hur den körs med. Rätta ut spåret.
kommer alltså att ha tre bilar ute på banan samtidigt. Jag tror inte att, ja, kanske att det bara blir två, för att Henke borde komma in i mål nu innan vi släpper iväg nummer tre som så får kanske. Södertälje KRC.
Yeah.
Lok som till Håkan Loks tävlar i Eskilstuna MK. Vi har också sett nummer 8 ute på banan, Martin Gren, Lars-Åke Allard i en Volvo 240 för RAS på MK. Sträcktiden för nummer 6, Hanna Tolstrup, Susanne Tolstrup 241,0. Nummer 6, 241,0. Nybyggt för dagens tävling.
kanske lite för mycket att begära utav tvåhjulsdrivet, kanske att vi får en sån tid utav fyrklapsare så småningom. Ja, vi tar nu Leif Fredman och Björn Andersén på platån mot flygfält samtidigt som det är klart för start för nummer 13, Nils Strömgren i en Ford Escort för Fagersta MK. Thank you.
13, Nisse Strömgren, 207,7. Nummer 13, 207,7. På startlinjen står nummer 17, Stefan Palmer Anders Näve, Opel Manta för Fagersta MK. Motor 105,7.
Yeah.
Thank you.
ställer de upp i en Volvo 940. Det är Stängningsarmé som är deras hemmaklubb nu och kommer använda en av Elite Oil. Nummer 36 är 210,8.
startlinjen står nummer 43. Thank you.
Ja, vi har bytt sändningsklass. Vi är klass i klass B, B-förare, grupp N,
Landskrona A för Ludvika MS. Nej, Landskrona B är det ju. Det ser ju med lotta höga.
Jesus och Linda Berlin ute på banan. Och på startlinjen står nummer 75 Josefin Hellbom, Johan Malmberg i en VV-golf för RAS på en boll. Thank you.
67 Kjell Eriksson 217,0. 67 217,0. 68. Emily Johansson i en VW Golf förstängdes av S.
214,4. 88, 214,4. Yeah.
fick vi då den snabbaste tiden i klassen. Och det är nummer 99. Erik Granfors och Karolina Spark som inte alls åker bröstbyggen än på längre. Det är något gammalt som vi får. Thank you.
Vaxholm 206,7,7. 107 206,7,7. Jag förstår. På startlinjen 112 med Ulrik Nilsson i en Mitsubishi för Mälarönas MK. Lastmaskinen åker ut banan och ser om det är någonting som behöver repareras.